Dagens civilisation är fruktansvärt ineffektiv och kräver omkring 100 miljoner fat olja per dag för att fungera. Bland annat på grund av klimatförändringen så behöver vi hitta mer energieffektiva sätt att tillverka saker på. Själv ser jag en stor potential i lågteknologi och långsamt tänkande. Och brukar därför ofta använda begreppet slow tech i mina konstprojekt. När vatten fryser till is så är volymutvidgningen omkring 10%. Processen är långsam men kraften är stor. Jag tänker mig att man skulle kunna använda det här fysikaliska grundfenomenet för att bearbeta material och tillverka saker. Därför svetsar jag 2 rostfria testcylindrar. En som var 30 cm lång och en som var 10 cm lång. Jag gjorde ett antal experiment genom att fylla cylindrarna med vatten och frysa det till is utomhus. Vilket tills vidare fungerar bra på nordliga breddgrader vintertid. Jag har länge inspirerats av biomimik och läste för många år sedan Janine M. Benyus bok Biomimicry, Innovation Inspired by Nature. Jag minns att Benyus i boken beskrev dagens tillverkningsmetoder med 3 ord. Heat, beat and treat. Grovt förenklat så kan man säga att vi hettar upp material eller bearbetar dem mekaniskt och kemiskt. De här metoderna påverkar tyvärr både miljön och klimatet negativt eftersom de tillämpas i så massiv skala på global nivå. Desto enklare en process är, desto mer energieffektiv är den också. Genom det här konstprojektet så vill jag illustrera att det i princip är möjligt att tillverka saker enbart genom att tillsätta vatten. Med hjälp av isens kraft kan man bearbeta metall på olika sätt. Man kan till exempel böja, vrida, kapa, stifta hål, stansa, pressa eller forma metallen på andra sätt. Vattnet kan återanvändas. Och jag tänker mig att om man behöver en större formförändring så kan man låta isen smälta och så fyller man på med vatten, fryser igen och upprepar det här steget flera gånger. Jag gjorde ett antal olika tester med de här rostfria stålcylindrarna. Jag tänkte också på att man kan bearbeta objekt direkt, både inifrån och utifrån. Alla som på vintern till exempel har glömt en vattenflaska utomhus över natten så vet att den sväller upp just på grund av isens volymutvidgning. Jag testade att forma om några tomma aluminiumburkar och konstaterade att på grund av den tunna plåten så fungerar det bättre att komprimera än att expandera dem med hjälp av is. I arktiskt klimat skulle den här tillverkningsprocessen förstås kunna ske utomhus.
medan man på sydligare breddgrader skulle kunna ha ett frysrum någonstans i produktionskedjan. Om man tänker kreativt så tror jag att man med den här tillverkningsmetoden ska kunna skapa spännande former som är svåra att åstadkomma på traditionellt sätt. Våra samhällen och våra ekonomier är besatta av snabbhet och tempo, vilket har skapat både miljöproblem och utmattning hos människor. Det finns både kraft och kvalitet i det långsamma perspektivet. Tänk på årgångsviner och lagrad ost. Om man skalar upp långsamma tillverkningsprocesser så kan de bli effektiva. En produktionsmetod som bygger på att vatten fryser till is kunde delvis göras cirkulär. I motsats till det linjära tankesätt som finns i löpande band.